Ett av de spel jag tycker absolut faller under nostalgi för mig, det är det här. Jag tänkte att det är väl fan inte mer än rätt att vi ska ta en titt på om vi inte ska ha vårt egna lilla sjukhus. Alltså, Fim Hospital var rätt ambitiöst för sin tid, men det var också. Vi startar ett nytt spel. Vi behöver inte fortsätta med något av de tidigare. Om ni har missat Fim Hospital, då har ni verkligen missat någonting. För det är ett fantastiskt enkelt och roligt spel. Nej, det är inte första spelet. Inte lågupplyst. Jag tror faktiskt att vi väljer lärling. Då så, första sjukhuset. Fim Hospital går som namnet går ut på att man ska bygga ett sjukhus och eftersom spelet är gjort av Bullfrog av alla personer så kan man vänta sig att sjukdomarna kanske inte är riktigt vad man kan vänta sig av ett vanligt sjukhus. Så, välkommen till ditt första sjukhus. Sätt igång genom att placera ut en reception och bygga en allmän praktik. Anställ en receptionist och en läkare. Vänta därefter på att jobben ska trilla in. En bra idé vore att bygga en psykmottagning och anställa en läkare med psykiatrisk kompetens. Ett apotek och en syster behövs också för att du ska kunna bota dina patienter. Se upp för svåra fall av pöshuvud. Ett pumprum behövs för att greja dessa. Försök bota 10 personer och att se till att ditt anseende inte sjunker under 200. Det låter ju allmän rätt, så vi sätter igång med att bygga en allmän praktik. Vi har faktiskt råd med att göra relativt stora rum. Och så för att få patienterna ska få sitt privatliv så tycker jag att vi ser till att det finns lite fönster. Så då har de ett skåp där. Alltså skåpet kan stå där och besöksstolen. Besöksstolen får vara mitt i rummet tycker jag. Så då har vi byggt en av dem. Vi kan också bygga en allmän diagnos. Vi kan också skaffa ett psykrum, så jag tycker att vi gör det. Ja, tydligen så behövde det vara lite större, så vi sätter ett psykrummet på andra sidan helt enkelt. Dörren kan få vara mittemot. Och så gott om fönster till psykavdelningen. Sådär, och så ser vi till att man kan se in bakom skärmen via ett av fönstren. Vi flyttar på soffan. Och ser till att psykiatrikens bekväma stol finns där. Samtidigt behöver vi också kolla om inte vi ska anställa något. Anställ folk. Psyk är okej. Han är psykutbildad. Så vi behöver nu bara. Nästan alla läkare här är psykutbildade, men vi placerar ut vederbörande där. Gällande behandling så skapar vi ett apotek. Det apoteket får vara här. Och så givetvis ser vi till att ge lite fönster. Så. Apoteket behöver en syster, så det ser vi till att placera ut. Sen så ska vi också se till att ha en receptionsdisk där vi kan möta dem. Och den måste givetvis vara bemannad av en receptionist. En person som enligt uppgift har som hobby att reta turister på museer. Så vi placerar ut de här bänkar. Vi kan placera ut 6 stycken. Så, då har vi några bänkar utplacerade. Och så kan vi lika gärna skaffa en drickautomat också. Så, då ser vi till att sjukhuset öppnar. Vi har uppfyllt de finansiella kriterierna för denna nivå. Vi ser nu till att hålla ditt saldo över 1000 samtidigt som du sköter sjukhuset så effektivt som du kan. Frågan är om vi ska bygga
jag tror nästan att vi sätter igång med att bygga en pump med en gång. En cykelpump. Och för att folk inte ska missa det roliga, fler fönster, syrepump. Vi behöver också en vaktmästare som fixar saker och ting på sjukhuset. Så vi anställer en sådan, så ser vi helt enkelt till att också bygga en till vanlig diagnosklinik. Så när vi väl har den nya allmänpraktiken så kommer vi med hjälp av den att ha mycket större möjligheter att ta hand om patienter. Vi behöver inte en psykiatriker. Spionerar för kommunfullmäktige. Bryr sig verkligen om sitt jobb. Ja, men det är väl därför han spionerar för kommunfullmäktige. Retar turister på museer. Anmärkningsvärd, artig och trevligt sätt. Ja, men då placerar vi in dig där. Då får vi se när det börjar komma sjuka personer. Vi har åtminstone en sjuk person på väg till receptionen för att antagligen snart möta någon av våra mycket kompetenta läkare. Jag tror också att vi bygger lite toaletter faktiskt här. Så att det finns tillräckligt med toaletter åt alla. Givetvis ska toaletterna ha allting sådär. Så vi ser till att bygga några till vaskar och några till toaletter. Som patient befinner ni er här på egen risk. Ja, vi får se till att folk kommer ihåg att patienterna befinner sig här på egen risk. Om de inte kommer ihåg det så får vi väl påminna dem genom att se till att receptionisten ropar ut lite då och då, som sagt. Toaletten fixad, då tycker jag att vi fixar ett personalrum också. Personalrummet får vara så stort som det behöver vara, med fönster givetvis. Ah, jag glömde stänga ner Uplay, så mina vänner på Ubisoft sitter just nu och spelar Rainbow Six Siege, vilket kanske inte är så konstigt. Så, personalrummet är klart. Vi har slitit ut samtliga våra diagnosmaskiner på den här patienten och vi vet fortfarande inte vad som är fel. Vad gör vi med den här patienten? Vi har upptäckt med 60% sannolikhet vilken typ av osynliga patienter patienten har. Skicka hem patienten, gissa botemedel eller be patienten vänta medan vi bygger fler diagnosrum. Jag tycker vi låter vederbörande vänta, så bygger vi en allmän diagnos. Så har vi en skärm och en akutvagn där. Om en allmän praktiserande inte lyckas ta reda på vad det är för fel på dem, lyckas den här maskinen ofta göra just det. Låter precis som den vi behöver. Så, då har vi en läkare på plats i det rummet också. Här har vi således våran sjuka person som väntar på att vi ska bygga fler diagnossalar. Vi kan skriva ut vederbörande, men jag försöker få honom att faktiskt gå in i det diagnosrummet. Det är dit han ska. Vi ber er att inte skräpa ner på sjukhuset. Här har vi ett fall av pöshuvud. Vi kan placera ut lite element, lite växter och lite brandsläckare. Så ser vi till att brandsläckarna finns. Nu väljer han tydligen att gå i ren och skär ilska, trots att vi har byggt exakt det han ville. Så, då har vi lite växter också. Trevligt. Ni får ursäkta att jag sänker lite. Medicinjournal. Osynliga patienter. Hemorrojder. Så. Vi lyckades
tydligen bota någon. Eller så lyckades vi inte det. Jag vet inte riktigt vad, vilket av dem. Vi har slitit ut samtliga våra diagnosmaskiner på den här maskinen. Vi vet fortfarande inte vad som är fel. Vad gör vi med den här patienten? Vi har med 42% sannolikhet upptäckt vilken typ av osynliga patienter. Vi gissar botemedlet. Jag menar, de verkar inte vilja gå till nästa diagnosrum, så om de inte vill göra det så får vi helt enkelt tåla att få visa på botemedlet. Läkare till pumprummet. Okej, så vi får se om du överlever. Läkare till psykiatriska avdelningen. Jag tror att någon av våra patienter precis kolavippade faktiskt. Japp, det gjorde han. Han blev en ängel i alla fall. Ditt team har upptäckt en ny sjukdom. Den heter pöshuvud. Orsak: patienten har sniffat ost och druckit för mycket smutsigt regnvatten. Symptom: mycket obehaglig upplevelse för den drabbade. Kur: man sticker hål på det svullna huvudet och pumpar därefter upp det igen till rätt tryck med hjälp av en intelligent maskin. Mycket logisk sjukdom, eller hur? Borgmästaren från Messerschmitt önskar besöka ditt sjukhus. Officiell inbjudan till VIP. Ni får gissa botemedlet igen. Tydligen så har vi inte världens bästa repertoar när det kommer till att fixa folk som är drabbade av osynlighet av någon konstig anledning. Kliniker, pump, psyk, avdelning, apotek. Jag tror faktiskt att vi bygger en avdelning så att... så att det finns några sängar sådär. Jag tror att vi precis lyckades ha koll på en till. På vårdavdelningen behövs det en syster. Så vi kallar dit en syster. 83%, ni får gissa botemedlet. Tydligen verkar pöshuvud vara en epidemi just nu. Så vi har en läkare på vägen i pumprummet. Han inväntar just nu sin första patient som kommer här. En vit person i byggnaden. Då får vi se om de lyckas med att hantera pöshuvudet här. Jo, men det ser nog ut och går bra. Två botade. Utmärkt. Bara två patienter till att bota så har vi klarat av den här nivån. Det är trevligt att veta. Här kommer vår VIP. Borgmästaren från Messerschmitt. Som tur är så verkar det just nu vara mest pöshuvuden som vi hanterar. Och det verkar fungera bra om folk tycker om sjukhuset trots att folk som kommer hit som osynliga verkar ha en tendens att typ dö. Vi 77% men ni får väl gissa. Det är inte så bra om någon dör mitt framför ögonen på vår VIP, men... vi kan ju alltid ha tur. Vi får se. Vi är ett dyrt sjukhus också. Den här patienten betalade nästan $1000 för sin behandling. Tydligen behöver vi se efter våra växter, vilket innebär att vi antagligen behöver anställa en vaktmästare, en person som verkar gilla imiterade klockor. Så vi har en till där som antagligen väntar på pumprummet. Eller två till faktiskt. Läkare till pumprummet. Det är lite roligt att den där killen ser faktiskt helt ut som att hans sjukdom är att han klär ut sig till läkare. Så, då får vi helt enkelt invänta att en läkare kommer till pumprummet och kan hantera den aningen långa
strömmen med. Vi fixar. Jag tycker vi fixar dit några till bänkar. Så, då har vi några fler bänkar precis utanför pumprummet. Vi är visserligen lite underbemannade, så... Läkare behövs för allmän diagnos. Så, då har vi placerat anställningen till läkare som är i pumprummet, så får vi invänta nästa sjuka person. Telegram. Efter sitt besök på ditt sjukhus kommenterade borgmästaren från Messersmith: ett sånt välskött sjukhus, tack för att jag fick komma hit. Du har tilldelat ett kontant anslag på 1200 kronor. Ditt rykte i grannskapet har förbättrats. Jippi! Vi har uppfyllt de finansiella kriterierna för denna nivå. Håll saldo över 1000 samtidigt som du sköter sjukhuset så effektivt du kan. Gissa botemedel. Över 80% brukar generellt inte leda till dödsfall. Läkare till psykiatriska avdelningen. Jag försöker komma åt forskningen bara. Ja, tydligen vill den inte låta mig komma åt forskningen, men det är okej. En av våra vaktmästare ser till att hålla god koll på pumpen. Läkare till kontoret. 70% chans. Vi ser till att gissa helt enkelt. Som sagt, vi har redan ropat ut att alla patienter måste få veta att de är här på egen risk. Ditt team har upptäckt en ny sjukdom. Den heter multipel TV-personlighet. Orsak: TV mitt på dagen. Symptom: patienten inbillar sig att hon eller han kan leda matlagningsshower. Kur: en utbildad psykiatriker måste övertala patienten att sälja TV:n och köpa en radio. Läkare till kontoret. Ditt team har upptäckt en ny sjukdom. Den heter avkylning. Orsak: små snorpartiklar i luften. Symptom: rinnande näsa, nysningar och missfärgat slem från lungorna. Kul: en rejäl slurk hostmedicin med udda innehåll botar det här. Det var gott att höra. Vi hamnade på 7:e plats på den här banan. Och det är vi väl okej med, antar jag. Tydligen så, ja, vi hade 2 döda på den här kartan, så. Kära Jonathan, fantastiskt, du har gjort ett fantastiskt jobb på ditt sjukhus. Vi har nu ett annat sjukhus åt dig att ta hand om. I det här fallet du är intresserad av lite luftombyte och nya utmaningar. Du behöver inte tacka ja på en gång, men det kan löna sig för dig om du gör det. Lönen ligger på 16 050. Vill du arbeta på Sovstans sjukhus? Ja, men det vill vi väl göra. Vi ska försöka bygga sjukhuset lite mer effektivt den här gången. Men jag kommer nog bara spela de 2 första nivåerna. Så. Du kan också bygga ett kardiogram som hjälper dig att diagnostisera nya sjukdomar. Du kommer ta emot patient med vass tunga. Du behöver en dylik klinik. Så vi sätter igång och bygger en allmän praktik. Med ett fönster. Reception. Och sådär, ja. Och sen behöver vi också en allmän diagnos. Lite större rum för det. Se till att folk kan se bakom skärmen. Diagnos, psyk. Mer fönster. Skärm.
en brits och sen så en bekväm stol. Får se, sen så kan vi bygga slutligen ett apotek i sista rummet. Med ett medicinskåp. Så, och så ska vi se till att du får vara där. Och du får vara där. Du kan ta psykrummet. Och syster kan ta apoteket. Så sätter vi dit en reception. Där vederbörande får stå. Och sen så placerar vi också ut en rad med bänkar. Mer bänkar. Och så en drickautomat givetvis. Så, nu behöver vi inte fler bänkar. Vi sätter nog dit en pump mitt där. Pumpen behövs inte vara ständigt bemannad, men jag tror att vi ser till att ha den bemannad i alla fall. Därför att det är det vettigaste att göra på. Det ser också till att ha en person som kan ta hand om saker runt omkring. Där har vi dig och sen så ska vi bygga en forskningsavdelning. Forskningsavdelningen behövde visst vara lite större. Den får vara här nere då. Reception. Och en obduceringsmaskin. Trevligt. Och så ser vi till att där har vi en forskare. Bra. Då öppnar vi sjukhuset. Ja, vi behöver toaletter och ett personalrum. Jag tror inte att vi har så mycket plats för ett personalrum dock. Vilket är problematiskt. Checkhäftena redo. Ja, jag tycker också att patienterna ska ha checkhäftena redo så att de kan betala för den vård de får här. Okej, så jag försökte studera deras rum. Jag försöker göra det här rummet mindre, för det kommer behövas. Eller rätt sagt, all plats i det kommer behövas. Så, då ser vi till att rummet förminskas till den här nivån istället. Skrivbord, skåp och... Ja, men kom igen. Varför får inte den plats nu då? Det är nästan så att vi får placera ut obduceringsmaskinen först. Det är till att allting får plats som det ska. Så ja. Mycket bättre. De har upptäckt sjukdomen pöshuvud igen. Trevligt. Den vet vi redan hur vi ska behandla. Vi ska också se till att... nu råkar vi trycka fel. Vi ska inte bygga en forskaravdelning till. Vi ska dock bygga ett personalrum till. Vitrock har telefon. Vitrock. Dessvärre så får vi se till att det bara är... En soffa och en TV. Ditt team har upptäckt en ny sjukdom. Den heter hemorrojder. Orsak. Patienten har stått för nära en kylvattenanläggning. Symptom. Patienten upplever att han eller hon sitter på en säck marmor. Q.
kul. En behaglig men stark sydlig dryck löser upp hemorrojderna inifrån. Det var ju gott att höra. Ditt team har upptäckt en ny sjukdom. Den heter sömnsjuka. Orsak: överaktiv sömnkörtel i gommen. Symptom: överväldigande önskan att somna i tid och otid. Kul, en hög dos kraftfull stimulantia utdelas av en syster. Påbörja forskning omedelbart. Sjukhuset går än så länge lagom bra. På somliga av de här kartorna kan man få tillgång till mer än en sjukhuslokal. Jag önskar faktiskt att det här var en av dem, för vi börjar redan få lite dåligt om utrymme. Läkare till pumprummet. Ja, jag vill radera hela pumprummet, tack så mycket. Anledningen till att jag vill göra det är för att kunna göra det mindre. Så, nu är pumprummet betydligt mindre. Och så ser vi till att köpa lite fler bänkar. Så, då har vi dessutom ett litet kösystem där för alla som behöver hjälp med sitt köshuvud. Ytterligare en patient botad och ditt team har upptäckt en ny sjukdom. Den heter rutten buk. Orsak: farbror Tages gamla hedliga bröstdroppar med whisky. Symptom: ingen hosta, men heller ingen matsäck. Kur: en syster skriver ut ett urval kemikalier som återskapar själva magväggen. Alltså, det var väldigt elaka sjukdomar folk drabbas av i det här området. Kan det liksom inte bara vara en influensaepidemi eller någonting sånt, men nej då. I vårt område så är det tydligen epidemi bestående av uppblåsta växter och fan och hans moster. Vi har kommit halvvägs på den här nivån. Och borgmästaren från Messerschmitt önskar besöka ditt sjukhus. Vi skickar en officiell inbjudan. Så får vi hoppas att det passar sig. Diagram och forskning. Kurerande utrustning, diagnosutrustning. Vi kan forska i princip på det mesta. Nuvarande status. Vi har slutit ut samtliga våra diagnosmaskiner på den här maskinen och vi vet fortfarande inte vad som är fel. Be patienten vänta medan vi bygger fler diagnosrum. Vi har slutit ut samtliga. De vet med 53% sannolikhet vilken typ av osynliga patienten har. Vi påminner personalen om att vila ofta. Vi gissar helt enkelt gällande botemedlet för den här osynliga mannen. Så vi hoppas att syster har tur idag. Personen syns. Personen verkar överleva. Trevligt. Se upp, en VIP-person i byggnaden. Uppfattat, borgmästaren från Messerschmitt har just anlänt till sjukhuset. Vi ska se till att allt funkar medan han är där. Vi behöver bota ytterligare 30 patienter för att klara den här nivån. Det borde förhoppningsvis inte vara så svårt. Ah, där har vi personer som vi inte vet. Be patienten vänta. Men problemet är att vi behöver ju forska. För att... se forskning. Diagnos...
Vi sänker till 15 och ökar anslagen för diagnosutrustning till 25. Och se till att du faktiskt arbetar också. Så ser vi också till att ha en forskande läkare i beredskap. Du har för många läkare, några av dem har ingenting att göra. Dessvärre så kan inte jag bygga ytterligare diagnosrum. Jag har liksom inte plats för det. Vi ber patienten vänta tills forskningen har tagit fram en idé. Jag tror faktiskt att vi bygger ytterligare en allmän diagnos. En ny tungskärare har forskats fram med stor framgång. Det var trevligt. Timing. Vass tungavdelning. Och så lägger vi tung. Så. Det behövs en läkare på kliniken för vassa tungor. Där behövs det också en läkare till kontoret. Så, vi borde ha tillräckligt mycket nu. Läkare behövs för allmän diagnos. Vi ser till att du får hänga där, så bygger vi några bänkar till. Trevligt. Till kontoret. Personen går, vilket är tråkigt. Syster till apoteket. Jag tror dessutom att vi förskjuter tillbaka medel för forskning så att medicinforskning får ökade anslag. Med medicinforskning 40%. Borgmästaren var mycket glad och vi fick $1,200. Läkare har nått pumprummet. Läkare till psykiatriska avdelningen. Multivel TV-personlighet har upptäckts i området. Fan också. Medicin mot hemorrojder har förbättrats. 15 patienter har totalt botats hittills, vilket är mycket goda nyheter. Eller i alla fall kan man tro det. 3/4 ifrån att ha klarat hela den här nivån. Mycket bra. Bota ytterligare 24 patienter så har du klarat den här nivån. Vi ska försöka att bota så många vi kan. Frågan är vad vi ska ägna våra resurser på nu. Om vi ska försöka bygga någonting här eller om vi ska... Jag tror faktiskt att vi kan behöva fler rum för att fixa läkare behövs för allmän diagnos. Framtida sjukdomar. Vi ser till här att den här osynliga personen får ytterligare gissa. Vi har haft tur med att gissa på sjukdomar hittills, så förhoppningsvis fortsätter vi ha tur med den delen. På och se om han dör eller inte. Han blev synlig i alla fall. Men han kommer att dö. Läkare till psykiatriska avdelningen. Du har just dödat din första patient. Hur känns det? Ja, det känns sådär. Vi har ju faktiskt ett vilorum, men dessvärre så verkar det också som att läkarna inte riktigt bestämmer sig för att använda det. Jag uppskattar förresten att han steg upp till himlen så att vi slapp ta hand om kroppen. Det hade kunnat vara lite knepigt att ha vaktmästaren ställa bort människokroppar från kontoret och allting sådant.
Faktum är att jag tror att det får fungera så här. Läkare behövs för allmän diagnos. Folk fryser. Vi ber om ursäkt för allt skräp. Vrid upp värmen via stadsskärmen. Ja, jag hittar inte vart, men vi kollar policy. Vi kör på... Vi ser till att personalen får... Men... Ah, ja. Ja, tydligen så kan inte vi göra det som de... Såvida inte det är här nere någonstans. Jo, men där hade vi varit värmen var någonstans. Vi skruvar upp värmen något. Inte för att vi har sådär jättemånga element. Ah, vi kan tydligen köpa en till byggnad. Så vi köper en lite mindre byggnad för... Läkare till kontoret. Och bygger en allmän praktik här. Då ser vi till att det här stället är i princip bara för diagnos och vanliga fall. Sådär ja. Ska vi se till att det här stället har en reception också. Läkare till kontoret. Läkare till pumprummet. Så ja. Mycket bra. Ser vi till att bygga lite toaletter läkare här också. Läkare behövs för allmän diagnos. Sådär, toaletten är klar. Då tycker jag att vi bygger ytterligare en... Oh, där hade vi till och med en hjärtavdelning. Vad trevligt. Okej, okay, så vi anställer en läkare för det. Vi ber om ursäkt för allt skräp. Ja, tydligen finns det en hel del skräp här också. Vi får... Se till att försöka bygga några fler bänkar. Mina föräldrar påstod att medicinaryrket är välbetalt. Höj min lön 15, annars kommer jag att designa datorspel istället. Visst, du får... Ni får lönehöjningen. Vi har botat 28 patienter. Vi ber om ursäkt för allt skräp. Folk fryser. Läkare till psykiatriska avdelningen. Vi sätter ut lite element här och var. Sådär ja. 11 patienter kvar. Så har vi klarat den här nivån. Jag hade helst velat bygga en avdelning faktiskt. Men det verkar inte som vi har rum för det. Kung Bernhard av Holland önskar besöka sjukhus. Ja men det får väl Kung Bernhard av Holland gärna göra. Ursäkt för allt skräp. Det känns lite konstigt att jag inte kan
införskaffa en papperskorg, men ja. Än så länge går allt bra. Förutom att det precis kom in en till osynlig person på mitt sjukhus och de brukar sällan överleva. Medicinen mot sömnsjuka har också förbättrats, vilket är mycket bra. Mycket bra indeed. Ingen av mina patienter behöver dessutom stå upp, vilket är jättetrevligt. Faktum är att det är mycket bra. Det är svårt för mig att avgöra om jag har tillräckligt mycket läkare, men jag utgår ifrån att jag har det just nu. En VIP-person på besök. Kung Bernhard av Holland har dykt upp. Oklart var, men förhoppningsvis så kommer han ha ett trevligt besök här då ingen dör. Vår forskaravdelning förbättrar ständigt resultaten hos våra kulor, vilket är också mycket trevligt. Jag hoppas att tungskära kulen innebär att folk inte behöver lida, för den där saken ser verkligen inte trevlig ut. Jag tillkallar en vaktmästare som fixar den utrustningen. Ytterligare någon som vill ha mer betalt, och det kan vi väl ordna att de får. Vi ser också till att vi har en tredje vaktmästare. Jag tror att det är en bra sak att ha. Otroligt att personen går från sjukhuset. Vi har faktiskt en kur mot hans sjukdom. Diagram, så kollar vi policyn en gång till. Ah, vi hade för hög... Gissa kur på 50. Så... Nu lär vi inte skicka hem någon, som tur är. Vi ber patienterna att inte kräkas i onödan. Det låter rimligt. Läkare till avdelningen för vassa tungor. Utmärkt. För allt skräp. Ah, tydligen så fungerar... Den där personen tydligen döende eftersom det inte fungerade som avsett. Vi höjer elementen, så ja. Det är lite intressant att den där tungmaskinen faktiskt kan ha död på folk, men jag borde inte vara förvånad. Den ser faktiskt ut som någonting ur medeltida. Syster till apoteket. Jag har ju inte sådär jättemånga sjuksyror, så... Jag tror faktiskt att vi anställer en till så att de kan avlasta varandra. En person vill ha högre lön, det kan vi väl ge dem. De arbetar bra på det här sjukhuset, så jag förstår inte riktigt varför de inte skulle få det.
Vad gör du? Ja, tydligen så är du så väldigt trött så du vill in i läkare. Ja, ja. Läkare till psykiatriska avdelningen. Jag tror faktiskt att vi ger alla ett större personalrum här. Soffa, ett biljardbord. Läkare till avdelningen för vassa tungor. Ser vi till att det står en hel soffgrupp här. Och så sen en tv de kan titta på. Ytterligare en botad. Trevligt. Kung Bernhard av Holland går fortfarande runt på sjukhuset. Förhoppningsvis ser han inga kräkandes patienter. Läkare till pumprummet. 52 patienten botad. Trevligt. Jag tror inte att vi behöver sådär jättemycket, utan just nu är det bara en fråga att vänta tills vi har uppfyllt våra krav. Det är lite tråkigt att våra läkare är så trötta bara. Det hade varit trevligare om de hade kunnat ta lite fler pauser. Telegram. Efter sitt besök på ditt sjukhus kommenterade kung Bernhard av Holland. Ingen dålig institution, verkligen inte. Du har tilldelat ett kontant anslag på 800. Läkare till hjärtrummet omedelbart. Läkare till psykiatriska avdelningen. Hela det här området verkar vara helt övergivet. Så vi ser till att vi har en läkare på plats. Se också till att vi införskaffar några fler element. Framförallt för de individuella rummen. Två ställen kvar att placera ut element på. Klart! Så, då täcks nästan hela sjukhuset upp, vilket är trevligt. Vi kör på det. Hem är fortfarande lågt. Det höjer vi IQ till åtminstone 70%. Och personalen borde vila under kritiskt. Så. Kära Jonathan, gratulerar. Vi här på ministeriet är verkligen imponerade över din förmåga att driva ett sjukhus. Du är värd din viktig guld för departementet. Vi tror dock att du är intresserad av ytterligare utmaningar. Din lön skulle bli högre, men det är ditt beslut. Är du intresserad av att börja arbeta vid storstans sjukhus? Ja, det är vi. Men jag tänker som sagt inte visa det, utan det får helt enkelt räcka med att jag har demonstrerat grunderna i spelet för er. Fim Hospital finns på goodoldgames.com. Som är en sida jag verkligen rekommenderar er att handla ifrån. I talande stund så är spelet dessutom på rea. Så ni betalar kanske typ, ja, säg 7 spänn för det. Och 7 spänn är absolut värt. Så hoppa in dit, köp spelet. Ni kommer inte ångra det. Det är ett fantastiskt spel.